när jag kom in på akuten så tog det ju en tre kvart innan jag fick komma in och fick se Gustav. Och ansiktet såg väl normalt ut, bortsett från färgen. Han var grå. Han hade färgen av kokt kött i ansiktet. Och huden hang i trasor på hela kroppen. Då var man jäkligt nära att svimma, kan jag säga. Ingen ska ju se sitt barn på det där sättet. De sa, den klump där mitt i kalkugnen, det ska tryckas i vatten igen tills den lossnar. Det var ju ingen som egentligen hade någon riktig erfarenhet av just det här, och arbetsmetoden i sig var ju helt fel. Det vi fick som utsatt, det var 48 timmar. Så det var ju ett och två veckors jobb på två dygn. Ja, det small ju till och sen så vart ju hela rummet bara som ett vitt eldhav, kan man väl säga. Alla sprang åt olika håll och det var ju bara panik och skrik och sen så... Ja, det gick ju som egentligen inte andas, så kraften rann ju som bara ur den. Så till sist så la man sig som bara ner och ja, gav upp. Jag letade fram telefonnumret till alla kalkungar i hela Skandinavien som jag kunde hitta. Och allihopa sa ju detsamma när jag förklarade vilken metod man använt. Så det kan man inte göra. Sen så måste det framförallt finnas en arbetsledare på plats som vet vad man ska göra. Det fanns det ju inte. Och vara dryga 19 och måste lära sig att sitta, stå, gå, äta. Sådana saker som man liksom har kunnat i 18 år fick man börja om med på nytt. Det har väl som varit sen dag ett som man funderat vad nästa steg blir, och man vet ju som aldrig helt säkert. Om de grejer syren så kommer det ju bli första prio, kommer det bli att få köra hoj igen först och främst. Det är mitt mål.